Vem äger vattnet egentligen? Det gör ingen. Men alla behöver ta hand om vattnet tillsammans. Du som är ansluten till kommunalt vatten och avlopp i vår kommun är en del av en gemenskap. Vi tar bara ut de avgifter som krävs för att täcka kostnaderna för att bygga, driva och utveckla vatten- och avloppsnätet och anläggningarna. Vi får inte gå med vinst. Arbetet pågår hela tiden. Ibland kanske en läcka lagas precis där du bor. Eller så dras nya ledningar någon helt annanstans i kommunen. Därför kommer du märka av arbetet ibland. Andra gånger märker du ingenting. Men allt arbete behövs för att vi alla som är anslutna ska få rent vatten i kranen. Det är gemenskapen som gör oss starka och som ger oss tillgång till vatten i världsklass. Idag och i framtiden.